God förmiddag! Jaha, jag ska visa hur man gör bakterieodling. Så jag har tagit mig in i prepprummet här med diverse material. Det första ni kommer att behöva är en sån här petriskål. Och det är en burk med lock. Och här då i den här lite djupare skålen kommer man göra sin näringsgelé för bakterierna. Som innan man har tillsatt bakterierna är rena godsaken faktiskt. Det första man ska göra är att ta papper och klippa till så man har en namnlapp som man kan lägga här uppe. Vi ska inte skriva på de här, då kan man använda flera gånger. Men gör en namnlapp, klipp ut med lite vitt papper och skriv era namn här. Ni jobbar två och två. Så det är det. Sen ska ni koka upp vatten i en 100 ml bägare. 25 ml vatten ska det vara. Och sätt det på elbrännaren och sätt igång kokningen så att det kokar upp. Efter det så ska man hälla i agar och det är det här ämnet. Agar är samma sak som man har när man bakar tårtor och det finns i godis och så vidare. Agar är alltså en gelé. Så ni kan ta det ur den här bägaren, det blir lite lättare att ta där. Så att man stänger av brännaren, låter bägaren stå kvar där och sen lägger man i då sin agar, sitt geléämne. Efter det så ska vi ha näring till bakterierna och då använder man buljong. Så man tar en liten bit buljong, skär loss en bit, stor som en ärta, ärta ungefär och lägger i. Sen ska du koka upp igen och liksom det ska koka. Kolla så att det inte kokar över. Viktigt att röra om med glasstav så man undviker man att det kokar över. När det har kokat då häller man i det i petriskålen här. Det är väldigt väldigt varmt förstås men ta en handske, häll i det här, sätt på locket och lägg på namnlappen och lägg in i kylskåpet. Det är steg nummer ett. När man har gjort det så kommer det sen till hur man ska odla bakterier, men det tar vi lite senare.